Välkomna till en ny video. Idag ska vi testa FMX och välkommen till Western Chaos. Kan ju säga så här att jag inte ens hunnit bli nervös än. Alltså på det Nej, sättet. Men vi har en liten plan här för dig. Du får börja hoppa. Nej, ska jag? Ja, exakt. Jag börjar. Vi tänkte prova en grej själva. För, alltså du vet, vi har inte hoppat mycket här, har vi inte ens hoppat själva än. Nej, vi har ju bara gjort ordning detta till nu, så äntligen. Så ja. Den till exempel har vi inte hoppat. Victor och de hoppat den för jag var skadad då. Men ja. När vi filmade en gång för många år sedan för Rough Riders. Ja. Då hoppade de den. Men inte när det såg ut riktigt så här. Nej. Så nu har vi ställt upp en ramp som du ska hoppa på sen. Ja. Har vi ställt upp för att bara testa men den såg, avståndet ungefär. Den såg ju jättefin ut. Ja, men den är bra. Den är snäll. Ja. Och vi kan skjuta fram den ännu längre sen om du vill. Nej då. Vi vill bara testa. Ah, okay. Ja, du kör. Men vad fan, det är bara, jag måste bara veta påslag. Så ja, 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 men du kommer se. Du har så pass grundkänsla. Ja, ja, ja. Så kommer du bara se när vi hoppar lite så. Har det varit mycket sten här? Eller är det så här? Nej, det är så här. Det är fan, jävligt sandigt liksom. Det är så här tallskog bara, så det är, var du aldrig på endurobanan här? Jo, jo. Ja, jo, det här ska vi då köra slay. Det här har vi aldrig provat heller. Är det där fan? Nej, vet jag inte. Jag vet inte. Det är allt. Men alltså, hörru, vad fan är det här för en line? Det är hela vägen här ner från det, den dalen du ser där borta. Ja. Den här har aldrig heller hoppat. Så den ska du hoppa på en ramp upp där och så hoppa på det, så det har vi ingen av oss hoppat än. Du har ju, ni har ju inte så jävla mycket. Nej, så här att räta vi vet, till. Vi Nej. Vet det, det är det som är lite sketchy här. För den kicken, vad är det för? Det är en superkick. Rakt upp va? Ja, rakt upp ja. Så där har vi också en ramp du skulle kunna prova. Men den rampen är ju fin också. Ja, det är inte så den mycket. Den är jättesnäll. Det är bara att känna efter och känna med ja. Och bara hoppa. Men alltså här är det ju ingen fara heller att overshoota lite. Nej, det tar i lite grann. Men exakt, det gör ingenting. Nej, det... Jag kan ju säga, jag hoppar ju heller långt upp. Ja, jo. Jag provar en... Ja, jag kör alltid 252, ja, tack. Ja. Så bara var här och latchade med min 125. Ja. Och jag tänkte, du vet, som vanligt. Men du vet, de bara... Jag såg bara... Ja. Så kommer det bara rätt in i... Bara, du vet, så här bara... Så riktigt fin, man bara... Brace ja, vet, jag var ju bara med att det skulle komma lite grann. Men du vet, jag bara sackar istället. Men alltså, det tar ju för fan inte slut. Jo, nu ser du slutet. Nu ser du slutet. Här har vi lite kvar att göra. Vi ska göra dirt-uppfart där, men vi tänkte lägga matte för det håller inte. Nej. Och så tänkte vi lägga konstgräs som man gör i USA liksom. Ja, men ska det där vara bara så här så att man kan flora? Bara steppa upp liksom. Vi har hoppat den förut. Vi har hoppat, ja. Och det är gött är det. Ja. Och där vill jag, det är ju bara, det är asnice. Ja, det var slut. Så då åker man upp, du ser in vänster skogen där. Ja. Så åker man upp där och så runt och så hoppar man den och så kan man svänga in här på dem eller ja. För den rampen där som står på baksidan där, den ska egentligen backas typ 15 meter. För den har vi inte heller hoppat. Backas på... 15 meter? Ja, det ska vara på 35 meter. Och den är stor, den är över strax 3 och 10. 3 och 10. Den, ser ju, den ser ju jävligt mycket. Ja, den är stor är den. Den är jättestor. Det finns lite att hoppa på i alla fall. Lite? Ja. Fan, man hinner ju för fan få armpump när man kommer till första, eller? Alltså, kör jag det värsta är att jag får armpump när man kör runt och runt här på hela linjen. Liksom. Man blir så jävla spänd, liksom. Ja, det är inte som på en crossbana direkt.
Alltså är det jag, du är det, fuck damn. Jo. Kändes det? Alltså första jag, det är så läskigt när man inte, alltså man inte vet hur du svarar i rampen. Jag är aldrig, alltså just där. Nej, jag är bara van om den rampen var åkte där, då var ja. Det åtta. Ja. Det här är någon halv konstigt också. Det måste jag säga att det är en jävla minihopp alltså. Ja, det är mer mot vad det känns, eller ser det ut ja, som ja. Liksom? Ja, det känns litet ja. Jag hoppar kort första hoppet på den. Ja, jag såg. Åh, jävla vad kort. Då är det tur att den är mjuk. Ja, ja. Jävligt tur, annars blir det värre. Ja, det är alltså helt seriöst. Ja, det är så här. Det är mycket skönare nu att krascha här. Ja, ja. Slå i backen här i bara. Så är det ju. Det är många vissa ställen man åker till. Det är ju typ, alltså det är som betong, det är bromsspår typ. Typ i Nynäs. Ja men exakt, skyddsmatta är jag. Ja, ja, första hoppen avklarade. Och nu känner jag mig som en jävla tönt. Eftersom det är så lätt, men jag är fast. De här jävla hoppen alltså. Ja, vi får se. Vi får se vad som händer. Vi tar det som det kommer, jag tänker inte hålla på och typ dö för det här. Som det ser ut nu. A few moments later. De vill ha över mig här vid. Yeah. Det är rätt högt upp dit. Ja. Det är långt att falla om man säger så. Nej, ni på YouTube, ni får kalla mig feg alltså, men det här är fan. Ifall ni hade varit här och sett de här ramperna och höjderna, ni hade inte heller velat. Och jag har liksom saker att göra imorgon. Det är det som är. Men det vore kul att liksom lära sig mer och mer. Det är rätt svårt att ta stora steg första dagen. Det är inte som road racing där man bara kan, ja, men det går nog det mer och mer. Här vid är det antingen gör du det eller så gör du inte det. Så är du den väggen här. Ja, exakt. Ifall du inte gör det och du tvekar, finito. Då kan vi lika gärna, kan vi åka till skroten med den här eller med mig. Så nu ska Johan visa mig den här en gång. Så vi får se. Så lätt var det. Det var alldeles för lätt. Det där kändes ju för lätt. Alltså jätteför lätt. Ja. Yeah. Den där kändes ju nästan för lätt. Ja, kör inte den då. Jag vill köra en duo istället. Det var fint uppe. Jävla löjligt när man är så här, 20 meter så när man kommer till en crossbana så bara 20 meters platå. Ja, du får hålla igen. Nej, det är typ så här, då har du inte på gasen lite. Det är det liksom, det är en helt annan grej där. Ja, fan vad kul. Men det är ju det som folk är, när man har kört mycket cross, man bara hoppar ni? Ja men typ 21 meter. Ja, vad fan var det bara 21? Jag och sen så står man här och bara. Ja. Ja, okej. 21 meter högt också. Ja. Är det pizza på det här eller? Tycker jag. Ja, det kan man säga. Viktor Blom,
Lån! V3. Nyckeln till RZR, är den där eller? Ja, den sitter i. Satt i innan i alla fall. Ja, den satt i. Snöder den. Kör. Tja! Nu ska vi dra och hämta lite pizza. För några av oss som inte har käkat, så... Det är jävla. Kör vi. Sa han, ta det lugnt på grusvägarna. Vi är framme. Sveriges snabbaste pizzautbud. Sa någon pizza? Ja, jag vill ha pizza. Food! Alltså jag såg ju minst tre gånger när jag satt av varandra. Det var det jag satt av. Vem var det jag satt av i starten lite? David. Ja. Vem var det jag satt av? Jag åkte in i Simon. Jag kör rätt in i Simon. Ja. Kom hit och testa att hoppa ram. Typ 10 hopp har jag kört. Ja, det är ju nästan så att det är skicklighet. Åh, oh, vad fan är detta? Akta så lite för kanten. Nej, ja. Hej! Tapper tvåa. Springa med annars. Ja, jag kraschar ju hela tiden. Du måste jobba på din konsistenti. Vad sa du? Du måste vara mer konsistent. Ja, jag slarvar ju så jävla mycket. Ja. Åh, fy fan vad kul. Då är det när vi dricker något. Ja, öl. En öl. Så ja. Den en hinner. Öl skulle du fanga dem. Ja, en. Eller två. En öl. En 2-7 öl. Ja, men det är så, gör man så. Och så kollar du skellök, då är det ju två. Sommar så är det. Är det sommar? Ja, det är ju så här va, att vi fick de här skickade, eller jag fick de här skickade till mig. Och så sa han att han inte ville ha någon reklam.
Och då tänker jag alltid så här, när de säger att de inte vill ha reklam, ska de få reklam. Så nu ska vi ta och hoppa ramp i bara kallingarna. Är ni nya eller? Ja. Kör vi. Klara här hos Western Chaos. Det har varit en sjuk dag och jag har faktiskt kommit längre än vad jag trodde. Hoppade den långa rampen. Sen så är det så att jag hoppade inte de vassaste ramperna lite för att min fjädring är ju lite soft så att säga. Så jag skippade det. Men jag fick ändå till det. Jag hade gött flyt. Man blir trött i huvudet. De här killarna här, alltså tjejerna. Vilka jävla människor alltså. Och de har sagt att vi ska köra mer. Det kommer nog säkert bli fler videos härifrån. Så ja, jag är jävligt nöjd. Theo är nöjd. Phoenix är nöjd. Fast han hatar oss. Så vi signar utifrån den här videon, så får ni inte glömma. Gilla, dela, kommentera den här skiten. Så vi kommer någonstans. Så ja, ha det gött nu. Hej!